Att gestalta Cindy i en sån här scen är ju oerhört svårt. Hon är extremt komplex och mångfacetterad. Nej, jag kan inte just nu. Vi tar 5 minuters paus alltså. För att nå den rätta magin så krävs det ju att alla jobbar åt samma håll. På en inspelning är alla precis lika viktiga. Smink är viktig, ja, och så vidare, och så vidare. När väl kameran rullar, då måste allt sitta. Tagning 42. Endast 28 kronor om du har ICA-kort. Tack! Superbra! Ja. Underbart. Jag vet.